Årets Nobelpristagare heter Kazuo Ishiguro och jag tycker att det är ett alldeles utmärkt val som Svenska Akademin har gjort i år. De har valt en författare som är lättillgänglig och samtidigt skriver om stora och ganska svåra ämnen som identitet och minne och vad som gör oss till de människor vi är. Det handlar också väldigt mycket om de förspillda liven. Hur hade livet tett sig om man hade gjort ett annat livsval vid en speciell tidpunkt? Det får till exempel butlern Stevens fundera mycket på. Och Stevens, han arbetar på den engelska landsbygden. Han är en mycket plikttrogen butler. Och hela hans liv går ut på att vara den perfekta tjänsteanden. Så till den milda grad att han förnekar sig själv kärlek och möjligheten till ett annat liv. I Never Let Me Go så möter vi tre unga människor på ett internat på den engelska landsbygden. Ganska snart så inser vi att de är kloner. De är framställda för att vara organdonatorer till riktiga människor. Och Kathy, Tommy och Ruth, som de heter, de har ju naturligtvis inga minnen, de har ingen identitet. Men de är kännande individer och de funderar och fantiserar mycket kring vilka de är och vilka de hade kunnat vara och vem som är upphovet till dem. Det här är en väldigt obehaglig och samtidigt oerhört intressant roman som ställer många frågor om vad mänsklighet egentligen är för någonting. I Vi som var föräldralösa möter vi Christopher Banks som är en framgångsrik privatdetektiv i 30-talets London. Men det finns en gåta som han inte har funnit lösningen på. Hans föräldrar försvann när han var barn i Shanghai där han levde med sin familj. Vad hände egentligen med dem? De försvann och Christopher han skickades tillbaka till London och växte upp på en internatskola innan han så småningom började arbeta som privatdetektiv. Nu är det 30-tal, krigets vindar börjar blåsa, men Christopher han känner att han måste tillbaka till Shanghai för att lösa det största mysteriet i hans liv. Och kanske är det det mysterium som kommer att kunna lösa också, att kunna se till att kriget inte blir av. I Nocturne, som är en novellsamling, så skriver Kazuo Ishiguro om sitt stora intresse här i livet, musik. Och här handlar det om människor som på olika vis, i olika skeden av livet, har blivit väldigt starkt påverkade av musik. Det spelar en stor roll i vissa bestämda ögonblick i deras liv. Det här är kanske inte hans mest intressanta verk, men det är ändå roligt att se vilken relation han har till musiken. Så är man Kazuo Ishiguro-fan, då måste man faktiskt läsa den här novellsamlingen. I Den otröstade, som är en Kafka-artad och lite småkuslig historia, så möter vi en musiker, Ryder, som är en känd konsertpianist. Han befinner sig i Östeuropa och ska genomföra en konsert. Men den blir ju aldrig av. Han blir ju avbruten hela tiden av människor som söker upp honom för att få hjälp med en massa mystiska saker. Vem är Ryder och vilka är alla de där människorna som stör honom? Och får han någonsin spela sin konsert? I Begravd jätte, som är Kazuo Ishiguros senast översatta roman till svenska, så möter vi en helt annan berättare faktiskt. Här har Ishiguro vågat ge sig på fantasy-genren. Och det tycker jag är väldigt modigt av en berättare som egentligen har hela tiden skrivit ganska realistiska romaner. Att ge sig in i fantasy som är ett helt annat sorts tilltal. Han berättar om Axel och Beatrice som är ett åldrande par som ger sig ut i ett förhistoriskt England för att leta efter sin son som har försvunnit. Samtidigt så
rör sig en drake i det här området och draken andas ut en dimma. Och den där dimman gör att man mister minnet. Det här är en mångbottnad roman som Ishiguro började skriva som en reaktion på kriget i Rwanda. Han kände en sorts förtvivlan över att mänsklighetens minne var så kort att de här katastroferna och konflikterna som vi har sett, samma mönster återupprepas gång på gång på gång på gång. Hur kan det vara möjligt, tänkte han? Hur kan vi drabbas av kollektiv minnesförlust gång på gång på gång? Och sen skrev han den här romanen, och medan han skrev så förändrades världen runt omkring. England gick in i Brexit-diskussionen och kriget i Syrien tog sin början. Och allt det här påverkade författaren medan han skrev, har han förklarat sen. Jag tycker det här är en underbar roman som på ett väldigt underfundigt sätt ställer svåra frågor om hur det kommer sig att vi bara får skygglappar helt plötsligt när saker och ting händer runt omkring, och saker som vi kanske, om vi hade ställt oss upp gemensamt, hade kunnat avvärjas.